du någonsin velat göra en episk explosion i Roblox Studio? Då ska jag visa dig hur du gör det snabbt och enkelt utan att behöva hämta någonting från Toolbox. När vi är klara så kan du spränga din karaktär så här. Vi kör igång, men först tryck på prenumerera och glöm inte trycka på klockan så att du inte missar fler coola Roblox tutorials. Okej, så när vi har öppnat upp Roblox Studio så väljer Part och Sphere så kan vi zooma in här på bollen. Så ditt första steg är att skapa någonting som ska sprängas. Jag väljer ju en boll, men du kan välja vad du vill. Du kan välja en låda, en kyckling, en anka. I alla fall, nu behöver vi skript för att köra igång den här magin. Jag går in under Workspace och jag väljer min part och där kan jag klicka på det lilla plustecknet så jag kommer in till skript och öppnar upp ett nytt skript. Och här kan vi börja skriva script.parent.touch connect function hit. Och därefter så skriver vi if hit parent find first child humanoid then. Och jag skriver också i det här gråa så står det exakt vad den gör. Och den andra raden här är color om det är en spelare såklart. Och sen så fortsätter jag. Local explosion instance explosion. Skapa en explosion. Det som är viktigt att tänka på här är också att komma ihåg att skriva med stora och små bokstäver. Jag kommer även copy-pasta in den här kodningen under. Så vi fortsätter här på andra och tredje raden. Så innan jag vill testa att min kodning fungerar så kommer jag bara byta färgen till röd på min boll för nu ser den mer sprängfarlig ut. Tror ni att det här kommer funka? Åh nej, vilken explosion! Okej, det här var för kul. Vi testar igen. Så jag slängde ihop en hel bana här full av explosioner och det här kommer att bli kaos. Vi testar att springa in här. Om du tittat så här långt, skriv trofé i kommentarerna så vet jag att du är en riktig explosionsexpert. Jag har ett mål, 500 följare innan februari är slut. Tror ni att vi kan fixa det? Tryck på prenumerera, hjälp mig att nå dit. Tack för att du kollade och vi ses i nästa video. Och som alltid, flyt lugnt!